I det här avsnittet av Fina fisken beger vi oss till Petter Larssons och Björn Blomqvist Gäddsjö. Gäddsjö är en sjö där man kan boka in sig och hyra båtar och fiska, och gäddorna i sjön är implanterade. Chansen att få en fin gädda här är mycket stor, och det här kommer bli riktigt kul. Välkomna! För 3 år sedan började jag filma sportfiske tillsammans med Nicke. Då hittade vi på ett koncept som heter Fly vs Jerk. Riktigt roligt. Man fiskar fluga mot jerkbait. 2 olika stilar utmanar varandra. Idag ska vi träffa Sara och Emma och ställa stilarna mot varandra. Fast vi ställer dem med varandra för vi är på lag. Ni är på lag? Ja. Fly and jerk. Det är fel. Nej. Det är lite rörigt det här konceptet ibland. Men för att förtydliga. Sara, du ska köra jerkbait, eller hur? Japp. Ja, traditionellt jerkbait. Yes. Som flams och trams med Johan och Joje. Och sen så blir det även lite haspel med spinnare. Det blir nog roligt. Det blir roligt. Har du kört sånt här förut? Nej, aldrig. Nej. Det här gör att det blir lite fusk. Det blir inte riktigt fly versus jerk. För du kör ju lite allt möjligt. Skeddrag, spinnare och... Ja, men det blir typ spinnfiske, haspelfiske. Men Emma, hon håller inte på med något sånt. Nej. Hon kör fluga. Vilket schysst flugspö du har. Ja. Vitt. Känns det bra? Ja, Ja. känns jättebra. Hur länge har ni haft intresse för att fiska? Hur länge har du haft intresse för att fiska, Emma? Jag har fiskat sedan jag var 5-6 år. Så länge? Ja. Och ja, du har tagit gädda på fluga förut. Ja. För det är gädda som är modellen idag. Det har vi nästan glömt bort. Sara? Mitt intresse har kommit nu på senaste tiden. Det har det? Ja, tack vare dig, Johan. Ja, tack. Tack. Det är bra. Har ni fiskat förut tillsammans? Ja, Ja. Det har vet vi jag att ni har. det vet jag. För jag har varit med. Ja. Hur kommer det sig att det är knappt några tjejer som fiskar? Varför är det bara killar? Vart tog alla tjejerna vägen? Jag vet faktiskt inte. Emma? Jag har ingen aning. Det är, alltså, jag menar, fiske är ändå en sport som tjejer kan vara lika bra som killar. Så Ja. det är konstigt att det inte är fler. Det är kul att du säger det som har valt det svåraste. För det är ju faktiskt så att även om det är inte så komplicerat som man kan tro att fiska fluga. Det kommer du alldeles snart att visa oss. Men så är det ju ändå fluga lite svårare än att kasta med vanligt spö. Men du tycker ändå att det är liksom, tjejer borde greja det där utan problem. Ja, och killar har egentligen ingen fördel inom fiske. Så. De har ingen fördel. Nej, det har de faktiskt inte. Det har visat sig många gånger. Det blir väldigt roligt där också, för tjejerna ska få köra själva. Jag och Nicke, vi kommer hänga lite i bakgrunden. Dricka cola, titta på. Det kommer bli jättebra. Då är vi klara. Då tar vi och glider ner till vattnet. Puttar i båten och tar en gädda. Härligt. Hey, girl, you ready? Answer the phone. Sara och Emma får en egen båt med en liten elmotor på. Och jag och Nicke, ja, vi får ta årorna och ro. Men det är inga problem. Nicke är stark. Tjejerna har varit ute med mig och tränat lite innan programmet. Och nu hoppas vi att träningen ska ge utdelning och att gäddorna ska vilja nappa. För även om fisken är implanterad så är det fortfarande på fiskens villkor. Det är ingen garanti att man får fisk och man måste fiska sitt bete själv. Tjejerna väljer en liten vasskant som första ankringsställe. Jag har en. Nej, jag släppte. När en fisk nappar så gäller det att veva på ordentligt så att spöet böjer sig. Man får inte vara försiktig utan det gäller att ta i så att kroken hela tiden är sträckt i gäddans mun. Jag har en. Har du? Ja. Håll kvar den där, vänta. För slappnar kroken av då ramlar den ur gäddgapet. Så full press på fisken och böjda spön. Ska vi håva den här? Ska jag ta hoven? Ja, ta hårt. När vi fiskar gädda i Fina fisken så ser ni ofta hur vi lyfter gäddorna med gälgreppet. Det har vi visat tidigare. Går det bra? Ja. Men ibland är det lättare att bara använda en hov. Och om man parkerar hoven i vattnet och låter gäddan simma in i den och den får ligga kvar där i hoven medan man krokar ur den, ja, då blir det ganska skonsamt för fiskens slemskikt. Då klarar gäddan en återutsättning.
Så. Börjar du sätta ner hoven i vattnet? Vi hade tänkt att landa gäddan på andra sidan båten framför kameran, men det hade inte gäddan tänkt. Emma får jobba på ordentligt. Det är inte bara att veva in de här gäddorna. Håll kvar där för den är ganska trött. Jag drar in. Ui. Den här gången så går det ganska enkelt att kroka ur gäddan. Men det måste alltid såklart finnas en vuxen i närheten, för det är lite komplicerat. Ibland kan det trassla sig illa och fisken rullar in sig i linan. Och då blir det inte kul, varken för fisken eller för den som fiskar. Gud vad skönt att vi är igång nu. Du borde vara glad. Jag är riktigt glad. Fan. Grattis Emma. Tack. Nu är vi igång. Ja. Ska jag prova där borta? Okej, vi har fått fisk på ett av ett ställen. Det är bra. Det är 100% på ett ställe nu. Det är grymt. Sara lägger jerkspöet åt sidan ett tag och provar spinnare, eller spinnerblades. Sara får iväg ett bra kast och sitter och fixar med håret medan hon väntar på att betet ska sjunka ner lite grann. Det blir per automatik ett så kallat spinnstopp, ett avvikande rörelse i betets frammarsch. Det har vi pratat om tidigare också och det är jätteviktigt. Bra. Tror jag i alla fall. Nej, kanske, eller jo, den är kvar. Nu kommer den här tror jag. Lyft lite på spöet. Ja, jo men den Ja. är ganska fin. Låt den gå, låt den gå, låt den gå. Släpp, släpp. Gäddan slirar ut lite lina, det är det som plingar från rullen. Det finns en liten slirbroms som sitter längst fram på rullen som man kan dra åt. Den avgör hur hårt gäddan måste jobba för att dra ut lina. Och det ska inte gå för enkelt, för då tar det tid för gäddan att bli trött. Och det ska inte vara för hårt, för då drar man för hårt i gäddans mun och då kan linan gå av och kroken kan åka ur och det blir inte ett bra fiske. Men däremot lagom mycket broms så att man får en fin böj på spöet men att gäddan kan dra ut lina. Och så får man justera bromsen lite allt eftersom man fiskar i förhållande till hur stor fisken är såklart. Vilket fett då, ja. Grattis! Tack, tack. Super, ska vi släppa i den? Ja, jag kör. Lyft Vad fan gör ner man sakta. Vänta, jag måste ta ett bättre tag om den. Ja, håll så här. Ja, kan jag släppa den nu när jag håller vänta. den så här eller? Här. Om jag håller här. Och så tar du ett sånt grepp. Om stjärtsporen liksom. Där ja, där ja. Okej, släpper den här. Ja, Den drog. den stack. Yes. Nu blev det mat. Woo. Toppen. Jag kastade ett kast liksom längs kanten och lät det sjunka långt och körde ganska snabbt och ett stopp och då tog den. Nu tog det stoppet. Så det är så vi ska få fler fiskar idag. Take a walk on the wall of China. Do a dance on a pyramid. Parachute from the Eiffel Tower. And we'll share Ja, den var på. Kastar. chocolate candy and happy hours. Det gäller att vara vaken när man fiskar och göra ett så kallat mothugg. Det är viktigt. När fisken petar på och kanske missar eller tar lite halvdåligt, då måste du som fiskare kroka tillbaka så att kroken verkligen fastnar ordentligt i fiskens mun. It's all the rage, it's all the craze. I want a joy it will bring. And if I can't have it, then I might go a little crazy. Because I dream it and I think it and it's all I can see. It's beautiful, beautiful, new and shiny. Tjejerna glider ut och provar ytterkanten, lite längre ut från vassen där det är lite djupare och hoppas på större fisk. Men det gav ingen utdelning. Nu backar vi. Vi kan ju ligga typ här. Är det här bra?
Hur ska vi göra det här? Shit, vilken stor. Den Behöver måste vi vara ens- största Behöver vi idag. ens hova den där? Nej. Åh, vad söt. Nej. Jag dör. Kan vi Vill inte du- spara den här och sätta den på väggen? Ska jag lyfta den? Ja, gör det. Take it. Nej men gud vad söt. Här, kom. Du får ta den. Efter ett tag tar vattnet slut i båten och tjejerna vinkar till sig oss. Jag och Nicke är ute och tjuvtrollar ute på sjön. Så här, Nicke ror, Jompa filmar och Johan solar. Emma får några stalltips av Nicke vad hon ska tänka på med flugfisket. Så det är skitsvårt att kasta sen för linan hamnar bak i motorn liksom. Lättare om du står bak. Ja, jag märkte det. Och så var det vattenpåfyllningen såklart. För annars hamnar linan vid motorn och då går det inte att fiska liksom. Ja. I would ever feel this way. Head in the clouds each day, a holiday. You should fly Andrew. Samtidigt. Det var för napp på båda. Han trollar lite. Medan Johan ror. När vi har fiskat en liten stund till bestämmer vi oss för att dela på tjejerna. Sara fiskar med mig och Emma följer med Nicke. Och nu är fan vi mot dem Johan, nu tar vi dem. Johan, du står ju bara där med ditt ankare. Vi är först. Nu har de blivit för kaxiga. Utan anledning. Vilket... Och det verkar gå allra bäst för Emma och Nicke, för de har hittat små fläckar som håller fisk. Och Emma, hon börjar hiva fisk som aldrig förr. Okej, eftersom Sara inte är här, hovar du då? Jag kan kroka loss, men du får hova. Oavsett om det är en stor eller liten fisk som man har krokat så får man aldrig slappna av riktigt. Fisken kan lossna lätt. Och det svåra med fluga är att det ofta är enkelkrokar, alltså bara en krok för gäddan att fastna i. När man kastar spinnerblades och man kastar jerkbaits, ja, då har man ju dubbla trekrokar och så vidare, så att det finns många krokar för gäddan att fastna på. Så Emma måste koncentrera sig extra noga. Ska jag släppa den? Tjejerna tröttnar ganska snabbt på att fiska i varsin båt. Jag lägger mig på avstånd för att titta på och Nicke guidar runt tjejerna i Gäddsjön medan kvällen smyger sig på. Den var också så här gullig. In the lake, watch the ripples radiate, moving fast, disappearing out of sight. Once again, your heart is home, but your mind wants to roam. You are torn as you're smiling goodbye. Missing all our sunny days, evening shadow on your face. Photos on the wall remain the same. Counting on our memories to keep you coming back to me. Even though the tide pulls you away, you're like a ripple radiating now. Innan vi åkte till Gäddsjön så peppade vi upp Sara och Emma och så sa vi att det finns massor med gädda i Gäddsjön. Ni kommer få 50 stycken, men tjejerna har börjat reta oss och undrar vart de här 50 gäddorna är någonstans. Nu kommer med 50 gäddor, jaha. Ja, du. Ja, ja. Du kan ju inte skrika för att vi kanske kommer landa 50 gäddor. Ja, oj. 50. Vart är de 50 gäddorna? Tar vi dem nu eller? Eller vart är de resterande 45? Där kom en. Där var Okej, en. nu tar vi bara typ 44 till. Vart är de resterande 45? Där var en. Det är en 15 kilos gädda. Ja, precis. Nu blev den pigg. Kanske en 15 kilos. Åh jävlar. Det var ingen 15 kilo sen. Den var så jättelugn i början och sen var den inte så lugn längre. Den är säkert jättestor. Det kan vara en stor fisk. Det är säkert en stor fisk. Nu är det nära, nu borde vi se den. Den känns ganska stor liksom, för att även när den inte går emot så är det... Ser man den inte? Jo. Oj. Emma har ju fått så mycket idag så jag har fått hova så mycket. Det är därför jag är så bra. Va? Men jag kommer... Alltså, jo, jag lovar. Hon är som mig. Ja, men efter det där Johan gjorde Ja, så är man lite verkligen. tveksam. Han har skrämt bort oss från det där.
Det är precis när jag... Ska du bada eller? Härligt Emma. Fin. Så, nu släpper vi den innan den hoppar igen. Nej, nu känner jag att den är på väg igen. Jag släppte när du tjejer så tar vi till. Större. Då är det färdigfiskat för idag i fina fisken. Det gick ju bra. Det gick jättebra. Det nappar gäddor hela tiden. Nej, Nej. tvek på det. Inte det tvek på det. Ja, okej, men hur gick det då? Berätta nu då. Det började ju jättebra. Jag hade fisk på andra kastet och du hade också Ja, som fisk jag missade. på i andra kastet. Huggen duggade tätt, som Björn skulle sagt. Och sen så nappade det på och sen så bara dog det av mitt på dagen. Ja. Hände ingenting. Jobbigt. Då får man slita länge. Det är riktigt jobbigt när det blir sådär. Men ni kämpade på riktigt bra. Vi kämpar på, gav inte upp. Och sen fiskade Emma lite extra Det bra. lönade sig. Det lönade sig för Emma. För Emma, hon har nämligen fått pers idag, det är ni. Och vad tror vi att gäddan vägde? Vi tror att gäddan vägde runt 7-8 kilo. Runt 7-8 kilo. Grymt. Flugfiskad gädda utav Emma. Emma, 13 år gammal. Ja, det är helt otroligt. Känns bra, va? Känns riktigt bra. Jag har inte fått en så stor gädda på fluga. Ja. Nej. Jag vet inte hur det känns. Det måste vara tungt. Det var väldigt tungt, Ja, pigg fisk. men kul. Ni ska ha jättetack för att ni har följt med oss idag på Gäddsjön. Och som avslutning så ska ni få se när Emma drillar sin tunga gädda. Tack för att ni har varit med. Vi ses igen nästa vecka. Hej då. Hej då! Som en gymnast. Såg du hugget? Emma drillar sin drömfisk och nu gäller det att ha tungan rätt i munnen. Hon tar upp fisken på rullen som det heter, det vill säga när man kastar fluga så har man ju mycket lina ute på golvet hela tiden som används i kasten. Men när man ska drilla fisken då måste man ju ha fisken på rullen. Man vevar alltså in linan som Emma gör så att man kan utnyttja rullens slirbroms. Och det behövs verkligen när det är en sån här stor fisk på gång. Bra fart. Det känns ganska stort. Ja, det verkar. Ja, gärna. Den är Det är en stor fisk där. Det gäller att vara stark i armarna om man ska ta en sån här stor gädda. Flera gånger så är gäddan uppe vid båten och Emma tror att det är färdigt och den är klar att hovas. Men så dyker gäddan ilsket igen. Fotografen har fullt sjå att hänga med och det är riktigt spännande helt plötsligt. Men till slut så tröttnar fisken. Emma börjar få kontroll och det är dags. Nu börjar jag bli trött. Och med de här vackra bilderna så avslutar vi kvällens Fina fisken. Se oss igen nästa vecka.